statliga övervakare ska skydda patientens välfärd. Så varför tillåter man att så mycket farlig psykofarmaka finns på marknaden? En gång i tiden ansågs USAs Food and Drug Administration vara förstklassiga när det gällde läkemedelssäkerhet. Men det gäller inte längre psykofarmaka, som numera praktiskt taget godkänns av psykiatrikerna och läkemedelsföretagen själva. FDAs rådgivningspaneler som rekommenderar godkännande av psykofarmaka har länge fyllts av psykiatriker med finansiella kopplingar till läkemedelsföretag. En studie visade att på 92% av alla rådgivningsmöten det senaste årtiondet fanns det åtminstone en medlem med intressekonflikter. Som svar på anklagelsen om intressekonflikt säger FDA att de försökt finna experter inom mentalvård utan kopplingar till läkemedelsindustrin, men att de inte kan finna några. För att lösa detta gör de undantag och tillåter en psykiatriker att sitta med på en rådgivningspanel för psykofarmaka, trots att han har en finansiell intressekonflikt och får upp till $50,000 per år från läkemedelsföretag. The advisory panels that review drugs, most of these people are direct recipients of money from usually the drug under study, the company that's submitting the drug, and they waive the conflicts most of the time. So it's pretty pervasive and it's quite insidious. Full waivers have been granted to the following participants. Dr. Andrew Leon for his role as a member of a data safety monitoring board for an affected firm. He receives between $10,001 and $50,000 per year. Dr. Bruce Pollock has been granted a limited waiver for his activities on an advisory board and speakers bureau for an affected firm in which he receives less than $10,001 per year. Ms. Jean Bronstein for her ownership of stock and a bond in an affected firm in which the value falls between $50,001 and $100,000. You could be paid massive amounts of money by the drug companies, you know, in this sense, and then turn your head here and then say, okay, now I'm going to review the drug. And that huge conflict of interest was not to be discussed. In fact, they didn't want people putting it out there. That was the policy. So they still allow it. They still allow that conflict to continue. But now it's meant to, you know, I guess they're supposed to acknowledge if there's a conflict of interest. But acknowledging the conflict and getting rid of the conflict are two different things. Svängdörren mellan myndigheterna, den akademiska världen och läkemedelsindustrin är en av psykiatrins sämst bevarade hemligheter. It's a revolving door, FDA and drug, FDA and drug. So we have a system where those institutions that people trust, want to trust, would like to trust, are truly untrustworthy. Ett typexempel, Daniel Troy, en före detta lobbyist för läkemedelsföretagen, anställdes som juridiskt ombud för FDA och började inlämna rättsliga dossierer som gynnade läkemedelsföretagen och motarbetade preparatens offer. He was the drug lobbyist lawyer and then he became the general counsel of the FDA. I mean, they talk about having the wolf watch the chickens. Efter att Daniel Troy lämnat FDA återgick han till läkemedelsindustrin och är nu vicedirektör och juridiskt ombud för läkemedelsjätten GlaxoSmithKline. Det är i denna atmosfär FDAs psykiatriker godkänner att läkemedelstillverkarna säljer sin psykofarmaka. Men den kliniska prövningen ska inte ta slut där. Det återstår fortfarande ett steg, fas 4. Fas 4 innebär att läkemedelsföretagen måste spåra de negativa biverkningar som otvivelaktigt uppstår bland den breda allmänheten. En grupp som vida överstiger det lilla urval som testas under fas 3. Bara det antal biverkningar som nu framkommer har gjort att en konsumentgrupp har varnat att de flesta problem som ett preparat orsakar inte kommer att dyka upp förrän preparatet har varit på marknaden i åtminstone 7 år. The meds are not tested long term before they get approval from the FDA. The studies tend to be a matter of weeks or a few months, but nothing looking at over the years. And the data that's coming in now from Europe and also in the United States is that the side effects are deadly.
Istället för att i säkerhetssyfte övervaka effekterna efter att medlet har marknadsförts omvandlas nu den kliniska prövningen under fas 4 till forskning i ett nytt syfte. Att testa psykofarmaka för andra psykiatriska störningar. Till exempel Zoloft som FDA godkände 1991 för behandling av allvarlig depression. Sedan dess har man även godkänt att medlet används för tvångssyndrom, posttraumatiskt stresssyndrom, premenstruell dysforisk störning, paniksyndrom och social fobi. 2005, det sista helåret innan det förlorade sitt patent, drog Zoloft in 3,3 miljarder dollar brutto. Och som med annan psykofarmaka är en stor del av den summan ren vinst. 100 Xanax-piller kostar till exempel bara 2,5 cent att tillverka, men i butik kostar de i genomsnitt 136,79 dollar, vilket ger en vinst på över 500 000%. Av den anledningen har läkemedelsföretagen en vinstmarginal på cirka 16%, 3 gånger över det normala för de flesta företag. År 2006 betalades de verkställande direktörerna för de 10 största läkemedelsföretagen i genomsnitt 18 miljoner dollar per år. Nästan 400 gånger så mycket som inkomsten i en genomsnittlig amerikansk familj. Även investerare är svaga för läkemedelsföretagens tillverkning av psykofarmaka, eftersom psykiatriker aldrig skriver ut dem för att bota mentala problem, utan för att tygla dem, och det är ofta under en hel livstid. Och livstidskunder bidrar stort till kassan. Precis som en börsanalytikers berömda kommentar. Den första katastrofen är att man tar död på folk. Den andra är att man botar dem. Läkemedelsföretagens aktier har varit ett av Wall Streets säkraste kort och anses allmänt vara en av de mest lönande investeringar man kan göra. År 2002 översteg den totala vinsten för de 10 största läkemedelsföretagen i Fortune 500 den sammanlagda vinsten för de andra 490 företagen. Och skulle läkemedelsaktiernas värde gå ner skulle det innebära stora förluster för investerare världen över, och investeringar är man mån om. Om nu så mycket pengar står på spel, är det så konstigt att aktieägarna aldrig får höra sanningen om de preparat de investerar i. De vet inte om att FDA:s godkännande inte är en garanti för att medlet är säkert, och att de kliniska prövningar som ligger som grund för det godkännandet ofta baseras på lögner och bedrägeri. Men när preparatet väl har godkänts har man nästa problem. Hur ska man övertyga läkarna som skriver ut dessa preparat om att de faktiskt är ofarliga, effektiva och inte har många biverkningar, när läkemedelsföretagets egen prövning visar att så inte är fallet?